Skrämmande uppgifter om terrorråd och misstänkta massgravar i Kosovo. Våra utsända rapporterar från skräckens Orahovac. Nu ska småföretagarna få bättre skattevillkor, nya löften från ministrar. Irak och FN på kollisionskurs igen om vapeninspektionerna. Centern fortsätter utrensningarna i partitoppen. Och vad är egentligen lyx? Den frågan ska besvaras i kulturhuvudstadens Stockholm. Detta och mycket annat i Rapport om 10 minuter. Söderköpings auktionskammare begärde i konkurs av kronofogden. Och nu ska pophjältarna från Eskilstuna erövra USA. God afton och välkomna till Östnytt. Vi börjar med ytterligare en konkurs. Nu har nämligen Sparreholms snickerier i Sörmland begärts i konkurs av bolagets vd. Ett 30-tal anställda riskerar att bli arbetslösa.